Okej, alltså så här. Ni har väl hört om Sverige har ju en... Jag har i alla fall hört att Sverige har en större älg än Kanada. Det är typ så här världens grej. Elk, Sweden, silver. Nej, det är Norges, vad fan. Ja, men då skiter jag fullständigt. Nej, jag skojar. Här, kolla. Canada battles Norway's tallest moose. Åh, gud. Alltså, vad är det? Det är mycket på gång. Okej, visserligen. Den här kom faktiskt ut 2019. Det var innan allting gick åt helvete i världen. Men det är ändå väldigt roligt att det är så här, the battle of the moose. Säger man moose? Hur böjer man moose? Jag tror att man böjer det moose. Skitsamma. Den här visste jag i alla fall var i Kanada. För att, just för att den är gul på vägen. Och sen... Eller? Nu blir jag osäker. Kan det vara Norge om det är gula? Jag glömde att vi hade tid. Nej, det var Norge. Ja, vi fick i alla fall se den. Det var det som var det roliga.